Ska vi prata vidare om HTML och XML? Vi sa ju det att XML är inte ett språk för att lagra datorn i begagnade bilar, men det är ett språk för att skapa språk, till exempel språk för begagnade bilar. Och för alla andra möjliga saker, till exempel när jag ritar eldiagram och sånt, så brukar jag använda ett program som heter DIA. Och bilder i ett ritprogram, de lagras ju inte egentligen som bilder, utan de lagras som en beskrivning av de saker man har ritat. Till exempel att man har lagrat, här ska det vara en fyrkant, den ska ritas på de här koordinaterna med den här linjetjockleken och så vidare. Det använder XML. Så att när man när man behöver ett lagringsformat för begagnade bilar eller för DIA-programmets figurer eller för vad det nu är för någonting. Ja, man kan förstås hitta på sitt eget format. Eller man kan använda ett språk som XML då för att skapa ett lagringsformat. Och när det gäller billistan här, det hade ju funkat att istället för det där, och så kunde man ha gjort någonting i stil att jag gör en textfil. På varje rad så lagrar jag data om en bil, RFN 540, sen skriver jag kolon, sen skriver jag Renault Scenic, sen skriver jag kolon, sen skriver jag 1999 kolon 10 000 kolon 2000, och sen på nästa rad så kommer nästa bil och så vidare. Det kunde jag gjort. Och det blir ju mycket kompaktare. Så varför skulle man vilja använda XML för att skapa ett bilspråk på det här viset? Ja, ett skäl är att det finns en massa färdiga verktyg för att jobba med XML. Jag kan skapa en dokumentbeskrivning som anger hur det ska se ut. Och sen kan jag liksom kolla att mitt dokument som jag har gjort här med min billista, att den följer den här specifikationen. Här så kan jag ju glömma bort saker. Och det är först när jag kör programmet som jag ser att oj då, det var konstigt det här. Liksom, årsmodellen blev 10 000 för jag glömde bort då. Jag glömde bort den lilla biten där. Här kan man kolla att allting finns med. Och en fördel till med XML är ju att när jag läser det här så jag som människa kan ju se det här. Jag kan liksom se det här vägnummer, den här modellen. Det går att titta på det här och se vad det är för någonting. Nu, normalt så ska man inte göra det. Ungefär som att normalt så tittar man inte på HTML-källkod. Hur många har du tagit tittat på HTML-källkod här? Inte alla, långt ifrån alla. För att det är ju inte meningen att man ska sitta och titta på HTML-koden. Man ska liksom titta på webbsidan som min Netscape då ritar upp för mig. Men det går att göra det. Jag kan liksom titta på källkoden och så säger jag H1, ja men det händer rätt. Och här så kan jag titta på nummer, bil, modell och så vidare. Men normalt så hanteras det av program, så att det är något program som både skriver och läser det här. Och då finns det färdiga funktioner, färdiga programpaket som jag kan använda. Så att om mitt program nu, mitt bilhanteringsprogram eller mitt figurritningsprogram DIA eller vad det är, ska lagra data, ja då kan jag använda färdiga XML-rutiner för att dels definiera upp hur det ska se ut och sen spara ner på fil så att jag slipper göra alltihopa själv. För att här så krävs ju en del programmering för att spara ner och läsa det här och framförallt kolla att det blir rätt. Det är det som brukar vara tråkigt. Så att det finns fördelar med XML. En nackdel kanske det är ju att det är ett väldigt pratigt språk det här. Gör det någonting? Liksom pratigt, det står liksom årsmodell två gånger här och det är
massa text här jämfört med min mer kompakta notation som jag hittade på själv. Gör det. Långsammare på Arsa. Långsammare på Arsa, ja. Lite långsammare. Mycket. Men, och, vad sa du? Mycket. Mycket långsammare. Ja, jo, i och med att man ska gå igenom de här färdiga paketen som först läser en dokumentbeskrivning och sen ska använda den för att lära. Ja, det blir långsammare. Det blir det förstås. Så att om man riktigt stora datamängder och har bråttom så ska man kanske ha någon annat lagringsformat. Då ska man kanske ha en riktig databas som man lagrar i. Som är gjort. Och det finns ju möjlighet att göra XML i databasen. Men normalt så är det inte så att databasen lagrar XML. Utan det är mer ett antingen ett filformat när jag lagrar data själv. Eller att det är ett överföringsformat. Att när olika bilhandlare ska byta listor med varandra om vilka begagnade bilar de har. Så kan de skicka XML. Men jag tänkte säga. Den här pratigheten, den är avsiktlig och den gör kanske inte så mycket, i alla fall inte när det gäller lagring och överföring. För att ni vet att har jag ett textdokument och så kör jag ZIP eller GZIP eller något annat komprimeringsprogram så packar den ihop text väldigt bra. Och text med en massa upprepningar, årsmodell till exempel, den komprimerar bra så att det blir inte så stora filer som man ska lagra och skicka fram och tillbaka. Så att det är egentligen en fördel med den här pratigheten. Men det kanske inte är det snabbaste. Men för det mesta så spelar snabbhet inte så stor roll. Ett alternativ nu till den här pratiga XML som är lite mindre pratig men fortfarande har många fördelar som XML har. Det är JSON. Som från början tror jag stod för JavaScript Object Notation. Nu tror jag att de har gjort som de ofta gör, att sagt att det betyder inte det längre utan det betyder ingenting, men jag ska inte lova. Hur gör man billistan där då? Ja, nu ska vi ha sådana här fiskmåsparenteser istället för taggar. Ungefär som de man programmerar i många vanliga programmeringsspråk. Billista, kolon. Och så kommer en klam. Och vad innehåller en bil? Nej, fel. Det ska vara en sån här klam. Är det? Som betyder array. Nu kommer en lista här med bilar. Det är liksom en array med bilar. Och varje bil då innehåller regnummer. Och sen ska det stå komma där. Och så vidare. Ni kan ju gissa hur det kommer att se ut. Modell, kolon. Scenic, komma, årsmodell, och jag vet faktiskt inte om å funkar här i de här, det gör det. Men jag skulle vara försiktig med det, för det brukar alltid bli problem med svenska tecken. Det ska funka, säger man ofta, och sen sitter man och letar efter något problem som beror på att man hade ett svenskt tecken någonstans. Ja, 1999 som ett tal kan man skriva utan. Ja, ni ser hur det blir. Det påminner om XML. Man kan läsa det, billista, regnummer och så vidare. Men det är lite mindre pratigt och det är lite mer lättläst för en människa skulle jag säga. Jag tycker att alla de här taggarna och klamrarna gör att det är lite. För mig i alla fall så är det svårare att läsa XML än JSON. Det har blivit väldigt populärt nu på senare. Jag vet inte om man kan göra någon jämförelse vilket som är
vilket som är populärast och vanligast, men det är i alla fall ett alternativ här att laga så. Några frågor om webbteknik egentligen. Men som sagt då, det vanligaste sättet att jobba med databaser är nog numera, i alla fall när det gäller databaser med data, där databasen är det viktiga, det är att gå via en webbsida. Sen funkar det också att ha att man har ett program vilket som helst som lagrar sina data i en databas. Och då är det ju programmet som är det viktiga. Och då kan det hända att då är det ju ingen webbsida inblandat, utan då är det programmet. Men om vi är klara med databaser på webben, så låt oss prata om inlämning 3. Och jag ska börja med att säga någonting om inlämning 4 egentligen. Normalformen, ni sitter och jobbar med den nu. Och den uppgiften går ju ut på att titta på den här demodatabasen som finns. Försöka förstå vad den betyder för något. Vad det är för data som är lagrade. Och att analysera den med avseende på normalformer. Och göra om till BCNF. Och då, som jag sa här nu på rasten till några, så den här labben går egentligen ut på tre saker, och det här med normalformen är bara en av dem. Den andra saken som den går ut på, det är att man ska förstå att databaser, bara för att man har en databas med tabeller och data, så förstår man kanske inte så mycket, utan man behöver ha mer dokumentation. Nu har vi inte det, utan i det här fallet så måste man själv sluta sig till vad datat betyder. Vad är det de olika kolumnerna här i den här tabellen säger? Och den tredje saken som man ska lära sig från den här labben, det är det här med integritetsvillkor. För att om det finns en kolumn som heter nummer, och så är det unika nummer utom att det finns en dublett. Är det så att den där kolumnen inte är en nyckel, för det finns dubletter, eller är det så att det har bara råkat bli fel när någon har lagt in en dublett av misstag? För att de har inte sagt någonting om primary key när de skapade tabellen. Ja, det är inte lätt att veta. Och det hade man ju sluppit det problemet om de hade verkligen angett primärnycklar. Så att i den här databasen finns ju varken primärnycklar eller foreign keys angivna. Så det är tre saker som labben går ut på. Det gör att det blir lite svårare, men roligare. Men slutmålet med den här är ju som sagt att analysera tabellerna. Och då ska jag ju säga också att för att kunna göra det här, man ska bestämma nycklar. Liksom, vad är kandidatnycklar i tabellen? Det spelar egentligen inte så stor roll vad som är primärnyckel och vad som är alternativnycklar. För att det viktiga när man jobbar med normalform är vad som är kandidatnycklar. Vad skulle kunna vara primärnyckel? Men en sak då som är viktig när det gäller det då. Låt mig ställa en fråga här. Här har vi en tabell med tre kolumner, A, B, C. Vi har kolumnerna A, B och C. Och min fråga här nu är två. Till att börja med, vad är nyckeln i den här tabellen? Och vilka fullständiga funktionella beroenden finns i den tabellen? Och ta en minut nu och fundera på det. Så får vi se vad jag säger. Ja. Vad är nyckeln? B och C tillsammans. B och C tillsammans, okej. Kandidatnyckel skriver jag. Ska
kanske ligger under någonstans. Mm. Vilka fullständiga funktionella beroenden finns? B till A. B till A, okej. Okay. C till A. C, ja, det skulle kunna vara. Något mer? Jag tror att alla tre tillsammans är premiären, eller den som har satt nyckeln. Liksom. Alla tre tillsammans nyckeln? Okej. Okay. Är det något som motsäger att B och C skulle kunna vara nyckel på datorn där? Ja. 2030, 2020, 3030. Men vi har tre olika liksom, rader. Och det kan vara att vinden. Det kan vara att... Du har helt rätt. Det kan vara, för du vet inte. Det är faktiskt rätt svar. Det är ju så att vi vet egentligen ingenting om den här tabellen. Det här är bara lite data som råkade finnas i tabellen just nu. Det stämmer ju att det skulle kunna vara så att B och C är nyckeln. Det kan ju inte vara så om vi förutsätter att datat är riktigt som finns här. Och att A är nyckel till exempel. Eller A och B är nyckel, för att där finns det ju dubbletter. Men det som vi sa här nu, att det finns beroenden och nycklar och saker. Det är ju bara de data som råkade finnas nu. Det är ju ingenting som hindrar att vi lägger in 20, 30, 31 här. Det kanske blir nästa roll som läggs in i tabellen. Och då blev det ju så att vi fick ett motbevis mot beroendet B till A här. För att då står det 30, 10 och 30, 20. Så tänk på det att det här, både det här med nycklar och det här med fullständiga funktionella beroenden, det är ingenting som man kan veta baserat bara på vilka data som finns i tabellen just nu. Så väl är nu så har ni lite mer hjälp, för att när ni tittar i databasen så heter ju inte kolumnen A, B, C, utan vi har till exempel en employee-tabell och så har vi en kolumn number. Och så har vi på en del andra ställen så refererar man till employee, liksom man har till exempel manager i tabellen som anger vem som är chef. Man har department manager tror jag, och man har sale så har man employee vem som sålde. Som refererar till employee number, och då verkar det ju väldigt troligt i alla fall att det är number som är nyckel i den tabellen, primärnyckel i den tabellen. Så att ni har mer hjälp än att bara datat. Men det skulle inte funka så bra. Men man ska ju utgå från att en tabell har number där, tangentbordsnyckel är unik. Men man ska ju tänka så här att det kommer att säga någonting och lägga till någonting. Det kan hända. Ja, det kan hända. Det kan hända. Men om man hittar en databas och så har man en tabell som heter bilar och så står det registreringsnummer och så är alla registreringsnummer unika som finns där just nu, då är det ju förmodligen så att det är nyckeln i tabellen. Sen kan man ju inte vara säker på det. Det kan ju vara så att, nu vet jag inte om man återanvänder registreringsnummer i Sverige på bilar. Det kan ju vara så att vi har liksom regnummer RFN 540, registrerad 1999, och sen har vi en annan RFN 540, registreringsnummer, samma registreringsnummer men registrerad 2020, och att då måste man ha registreringsnummer tillsammans med registreringsåret för att det ska bli. Så skulle det ju kunna vara, så att man kan inte vara säker, och för att vara säker, ja, då måste man läsa dokumentationen. Ja, otur, det fanns inte. Man får ringa och fråga den som jobbar med databasen, nej, hon hade ju flyttat då, så att det gick inte. Så är det ju ibland. Så att man får göra det bästa av situationen och skriva vad, hur har jag tolkat den här tabellen? Ja, jag har tolkat det som att det här är nyckeln. Ja. Men alltså, hur skulle man tänka om det? Skulle man gå från båda tabeller som man får under A-tintans frågor, eller skulle man tänka så här generellt om man kommer att lägga till om man ska ta bort någonting? Ja. Det blir ju en avvägning här. Man får ju en databas. Och vi tänker oss att det är en riktig databas som används. Den innehåller datan. Den innehåller... Vi har ju liksom schemat som är vilka tabeller som finns och vilka kolumner som finns. Och man får sluta sig till då... Vad är troligast?
att det här är. Till exempel att ja, bilregistreringsnumret, det är ju förmodligen unikt då. Och ni ska ju också ange vad som är kandidatnycklar i alla tabeller. Så att, gör man någon konstig tolkning så det är inte förbjudet att göra så. Men då måste ni dokumentera det. Till exempel om man ja, det där med bilnummer och registreringsår. Då kanske ni inte tycker att det är konstigt tolkning själv, men då får vi väl återkoppla till er så får vi planera ut vad ni menade för något. Men tänk på att det räcker inte med bara datat här. Det var det jag ville få fram här. Okej. Ska vi ha lite återkoppling på inlämning 3 också då? Inlämning 3. Där hade vi ett antal saker och vi kan ju börja.